Hej allihopa! Så, jag bad er på TikTok fråga lite frågor som jag kan ha på medan jag levlar så att det inte blir awkward silence. Och för att det kan bli roligare att kolla på. Jag tycker det är jätteroligt att kolla på andra videos samtidigt som om jag inte har någonting annat att göra och känner för att levla själv. Eller så kollar jag gärna på en video. Bara höra lite gossip, typ. Och samtidigt så fick jag också 1000 följare på TikTok, så tack så mycket. Så vi börjar här i Morland. Ni inte judga mig för att läsa och göra något annat samtidigt, liksom ha två saker samtidigt. Okej, vi börjar. Max eller MC som McDonald's då antar jag. Alltså, jag är ju sån här kluven person så att jag älskar ju båda två. Nej men alltså Max hamburgare. Alltså, jag tror fast att ingen kan slå dem. Och sen har vi. Alltså, jag är ju såld på McDonald's pommes frites. Alltså, ni får säga vad ni vill. Men alltså, jag är det i alla fall. Jag tycker de är så jäkla goda. Alla tycker. Alltså, många som jag pratar med i alla fall tycker att de är sit. Men inte jag. Så tycker jag om det. En favoritfrukt som jag har. Alltså jag älskar frukt. Jättesöt. Jag är lite allergisk mot äpplen. Men inte mer än att man får lite utslag och så vidare. Så att inte hela världen. Ska vi se, den här hästen kan hoppa här. Ja, det är grunden. Men annars är favoritfrukt. Jag vet inte ens, alltså gud, jag kan ju inte skillnaden på typ frukt och bär. Sånt är jag jättedålig på. Men banan är en frukt då. Ja, alltså banan och apelsin och så typ kombinerar man det. Det är jättegott. Det ätit sen jag var bebis alltså. Det är typ det mamma gjorde till mig. Ni får ursäkta att jag inte stannar och pratar just nu med folk som skickar även förfrågningar och allt sånt. Men jag tar det alldeles för lång tid. Ja, nej men mixa banan och apelsin tillsammans. Det tycker jag är gott. Det ser ut som typ bebismat, men det sköter jag. Kött eller kyckling? Den är svår, men jag tror jag skulle säga kyckling. Det fanns sådana, vad var det, på Lidl eller något sånt där, så var det, mina föräldrar var där. Och så köpte de så här simpla hamburgare som man kunde typ värma mikron. Och så råkade de köpa fel, eller så här, ja, de hade inte ens märkt det förut att det fanns olika. Att det var en som var kycklingburgare och en som var, ja, kött. Och sen så märkte jag att den som jag ätit hela tiden var tydligen den här kycklingen och bara för att jag tyckte den var mycket godare. Och sen så, ja, jag har alltid tyckt om kyckling. Så jag skulle nog säga kyckling faktiskt. Ska vi se. Detta är förresten min sjötest som jag fick till stallet igår. Osiris.
heter han. Liten buse. Det är därför jag har väst och hela majängen på. Ni kan ju faktiskt läsa om de här skötestena på hemsidan. Ursäkta. Där ser ni, jag tror ni kan göra det, vem som helst kan. Gå in på, jag tror det står några skötestena eller hästarna eller så vidare. Vi har ett sånt skötestsystem i Sticker Dragons. Och då kan ni se alla hästarna och vem som är skötare då. Och då är det Osiris, en av de större hästarna, och det är min söthäst. Så det ska bli jättekul sen till hösten när vi börjar med det igen. Eller ja, igen. Jag har inte varit med så länge. Ja. Nästa fråga, för jag tror det kommer lite sådana frågor. Ska vi se. Vilken mobil? Jag antar vilken mobil jag har eller så. Jag chansar på det. Jag har en... men gud, vad är det? Det är en iPhone i alla fall. En iPhone 8 Plus. Jag tror inte det är typ 8 Plus S eller något. Jag kommer inte ihåg. Men det är i alla fall en 8 Plus. Alltså den större modellen av 8 där. Jag tycker den är jättebra. Jag har inte behövt byta för jag har inte haft några större problem med den. Så, och nu har jag egentligen betalat av den också så nu blir fakturan lite billigare. Så det är bara bra. Se. Favoritårstiden? Alltså det är nog alltså både våren och hösten, men alltså just i tiden när det inte är sådär jätteruggigt kallt. Alltså när det verkligen typ, när det börjar bli sommar och när det alltså trä, och också när på hösten då när det börjar bli sådär att lite löv faller av, du vet, och bara börjar bli så här mysigt, massa färger och så vidare. Olika färger. Men att det ändå inte är så himla kallt. För jag fryser så otroligt lätt. Och sen så på sommaren så är det ju, ja, då är jag ju likadan. Alltså jag är så himla klagig när det kommer till sånt. Om det ens är ett ord. Alltså när det är jättevarmt så sitter jag liksom bara, det är så jäkla varmt. Och när det är kallt så är det liksom bara, ja, vi har fyra lager med hoodies på oss. Lite sådär. Så, något mitt emellan. Förlåt! Okej, förlåt. Vad säger jag, hejsan? Eller hej, om du kollar på det här. Okej, ska vi se. Oh my god, vart är jag? Hus eller lägenhet, står det. Jag bor i hus. Faktiskt. Jättetrevligt. Jag har faktiskt aldrig bott i lägenhet. Jag har alltid bott i hus. Jag har bott i, ja, först och främst hos, hemma hos mamma. Och sen så har jag bott i, vad blir det, med detta då, som jag bor i nu. Två, detta är det tredje huset jag har bott i. Så det, men alltså det är så sjukt mysigt. Alltså man har ju, för mig, oj jäklar min låda. Vi börjar om. Så är det liksom en helt annan frihet, liksom, att bo i hus. Men, nej, det här, nej, okej, vi kör safe nu. Jag sa att det är typ tredje gången, men nu kör vi safe. Det här går ju inte.
Ja, men en helt annan frihet. Och jag har ju haft hund. Så det har liksom känts så himla skönt och liksom bara, ja, nu kan vi gå ut eller springa ut eller liksom bara öppna dörren liksom lite fort på kvällen, du vet, så här lite halvlat. Det kan vi nog alla erkänna att vi har varit några gånger. Och liksom i en lägenhet, så tänk att bo på ett, alltså, ja, det är ju flera av er som gör. Men jag menar, att bo på fjärde våningen, liksom. Och sen, ja, jag måste bara gå ut och kissa hunden på kvällen eller så vidare. Lite snabbt. Men då måste ju liksom, kanske regnar också, så då måste ju liksom allt på som ska på hunden, och så ska du ta på dig kläder så du inte blir dyngsur och så vidare, bara för att gå ut och kissa hunden inför kvällen. Så därför så känner jag liksom bara, alltså, blessed att bo i hus. Nej, jag tycker det är riktigt härligt alltså. Ja. Ska vi se. Jag ska bara ta mig upp hit på ett säkert sätt innan jag läser. Jag kan verkligen inte göra två saker samtidigt. Ska vi se. Jordgubbar eller hallon? Jag ska, alltså, vildhallon. Alltså de här lite större vildhallonen, alltså när de är mogna, det är så goda. Då skulle jag definitivt säga hallon. Sen är det ju liksom, alltså, skitgott med jordgubbar. Men det har jag ätit flertal gånger i år. Inga hallon dock. Men skulle jag välja, jag tycker jättemycket om hallon. Så, ganska snabbt svar. När jag började spela. Jag var ganska sen inne på spelet faktiskt. Jag började spela. Vad var det? I julen 2017 tror jag. Det står på min Instagram. Men den kan jag inte ta fram nu, för det blir för många grejer. Och min Instagram står ju på min TikTok, så. Där jag läser frågan ifrån just nu, så. Den har ni. ska vi se. Jag tror det var typ alldeles där vid vintern 17. Jag kommer ihåg att det var liksom kalendern där och så. Oh, gud. Vad jobbade med oj, IRL? Jag studerar faktiskt. Jag läser till undersköterska. Kanske jag sa undersköterska läser jag till. Jag har en tendens att prata lite för fort. Så ni får ursäkta om ni inte hör vad jag säger. Jag ska försöka tänka mig för. Men ja. Så jag läser till undersköterska och vill sedan jobba som undersköterska då på sjukhus. Jag har jobbat som vårdbiträde på äldreboenden innan. Och ja. Alltså, innan dess var jag ju säljare, så. Jag menar. Man kan tro en grej och sen så bara nej, det var jag inte. My calling, typ. Jag känner att det här inte går så bra. Ah. Ja. Men så det är så just nu så jobbar jag inte. Om vi säger så.
se. Nästa fråga. Om jag har några hästar. Hästar i det var nästa. Ja. Nej, jag har ingen egen häst. Jag har varit fodervärd och sådant på hästar och så, men jag har ingen egen. Jag tror ärligt talat att inte jag skulle ha haft tiden riktigt. Och det är inte snällt mot hästis. Vad jag tycker om corona? Ja, alltså ölen är ju inte speciellt god för att jag är nykterist så jag tyckte inte om den. Men om du menar det andra corona, covid-19. Ja, det var ju inte det roligaste som kunde hända. Nej, alltså det är. Nej, det var. Ja, det ska nog alltid hända något. Liksom. Så vi hade ju inte så där. Nej, jag vet inte. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga om det. Alltså, det är så jävla tragiskt. Och. Liksom. Nu är jag ju en sån som spekulerar väldigt mycket och det ska inte jag dra upp här bara för att då kommer det bli lite för mycket. Men jag försöker oftast när det kommer till sådana här saker att lägga mig ganska mycket utanför och inte tänka så mycket på det och försöka göra det bästa av dagen. Bara för att jag vill inte att något sådant ska liksom förstöra det, den friheten jag har. Dock så kommer jag alltid att vara, alltså det står, alltså vad de säger att du ska göra det här liksom och tänk dig för och håll avstånd och så vidare. Det tänker jag definitivt göra. För ärligt talat annars så är man dum, alltså seriöst. Alltså, det är ingen lek. Så, ja. Det är seriöst. Och jag tar det seriöst. Men sen kommer jag inte heller gå och bocka och bygga att man inte ska. Liksom, jag bor grannar med min syster och min mamma. Liksom. Det är inte så att jag kommer liksom, bara, jag kan inte träffa dig för att jag har pollen. Och jag vet inte riktigt om det är pollen. Liksom. Man bara, kom igen. Det är klart det är pollen. Liksom jag är pollenallergiker och just nu så är det ju inte sådär jätteroligt. Och min syster är också det. Så sådana grejer tar man lite med en nypa salt. Hur jag hittade Sneaky Dragons är nästa fråga. Det var en bra fråga. Alltså gud, jag vet faktiskt inte. Alltså jag minns inte. Alltså jag menar, jag tror det var. Detta är inte min hemmaserver. Jag har två konton. Och det här kontot hemmaserver på Askim Jungle, tror jag. Och sen så när det öppnade så flyttade jag det här kontot hit. Och det andra kontot kommer jag inte prata om. Nej, nu, fel håll. Och jag menar. Märkte jag väl dem lite så vidare och sen så förstod jag väl inte riktigt det där med eller så jättemycket om i början sådär för, ja, du vet, nog, nej men jag förstod inte sådär jätte. Oj, banan. Aj. Jag.
pinsammaste som hänt dig? Oj. Pinsammaste. Alltså jag är en sån som liksom kan bjuda på mig själv. Så ifall någonting pinsamt hade hänt mig så hade jag liksom säkert bara skämtat bort det eller liksom typ bara oj då. Oops. Så det är liksom no big deal typ. Men det är nog inget direkt pinsamt som jag kan inte som jag kan tänka på nu. När gick du med i Snooki? Alltså jag hade ju en man har ju först en provperiod på en månad. Så vi var ju några, vi var ju tre stycken som blev intagna på provperiod. Det var typ den andra eller något. Jag kommer inte ihåg riktigt. Grejen är att nu var det ju, nu skulle det ju snicket här ha sommarlov. Så då blev det lite snabbare, så jag tror det var typ, bara typ 3 dagar sedan eller någonting som officiellt medlem, om man ska säga så. Men alltså ja jo så den här banan och läsa samtidigt här okej snart varför började du med SSO? Det var en som jag kände som spelade. Och hon tyckte det var tråkigt att spela ensam för de som hon spelade med då. Eller för hade tröttnat och slutat spela och så vidare. Oj, jag fastnade. Som frågade om jag kunde börja. Och, för jag spelade andra spel, massa andra spel. Och då började jag med det. Alltså jag visste ju ingenting. Jag fick ju liksom fråga liksom bara, men hur kommer man av hästen liksom? För det är ju sådana saker som är självklara för alla andra, men en som precis har börjat är liksom bara, hallå? Help. Men det gick bra. Jättebra. Ja, det var väl så. Det var anledningen och sen har jag liksom hej fastnat. Så. Nu har jag två account level 20. Okej, favoras på häst. Den var svår. Den var redigt svår. Alltså, jag har ju ridit islandshästar väldigt mycket. Ja, jag tycker jättemycket om islandshästar. Alltså, detta är IRL då. Men sen så grejen är det att jag har inte jättestor koll på de hästarna som jag ridit som är storhästar, vad de har är för raser. Jag har faktiskt inte tänkt på att kolla. Eftersom jag inte har egen häst så har jag liksom inte. Jaha, men vad är det för oss? Men om vi säger stora hästar så alltså jag tror inte jag har någon specifik så. Hur länge har du varit med i SD? Alltså nu så, vi kallar ju oss inte riktigt SD för det är ju ett politiskt parti.
Så gärna Sneaky Dragons. Men ja, jag bara slänger in det där. För det är inte där jag är med. Men det tog jag ju upp lite förut. Okej, drömhäst och drömuppdatering. Alltså menar du? Du måste ju mena i spelet här nu då. Oj. Drömuppdatering. Det skulle ju vara typ. Ni som spelar Sims vet lite nog kanske hur jag menar. Alltså, nu vet när man får så här stuffpacks eller du vet så till Sims. Lite så, fast det är hästar. Inkluderat att det är liksom, alltså mer fokus på vad man gör med hästarna och typ dressyr, alltså hallå. Vi har en hel dressyrsal på andra sidan här, men vi har ingen dressyrbana. Mer än kanske det som man gör med druiderna liksom. Åh. Men man kunde göra något liknande i alla fall till att börja med. Men ja, lite sådant, men alltså mer hästfokuserat. Jag tycker att när du säger det är så att drömhäst, liksom. Vi har så extremt många hästar. Men alltså, det jag menar med är att det är liksom. Ja, häst efter häst efter häst. Jag känner lite så att det är väldigt mycket hästar. Men ja. Skulle jag vilja ha ifall jag välja något som inte finns då. Alltså jag vill ju gärna att de uppdaterar de som finns redan. Det är det som jag tycker de ska lägga för lite mer fokus på. Att de som finns ska uppdateras så liksom till exempel de nya grejerna kan användas på alla raser. Och att de faktiskt lägger ner lite mer tid på att faktiskt göra dem lite mer likvärdiga till hur hästen faktiskt ser ut. Nu har de ju mer. Vet du det? Nu har de ju mer resurser. För hur de. Ja. Jag visar hur de faktiskt ska se ut och så vidare. Så, ja. Så det, jag tycker nog det. Satsa på dem ni har och uppdatera dem. Till, alltså just bara så att det går till att de kan använda grejerna som man har liksom. Sen tycker jag ju att de gamla hästarna är ju riktigt charmiga, men ändå. Jag börjar spela hur den svarar på. Skulle du kunna tänka dig att bli BF med den som är 14? Alltså, IBF. Internet best friend. Alltså, jag har ju vänner. Det är inte ens som är alltså, mycket yngre än mig. Men alltså just att ha en sån här IBF som jag har sett många som liksom bara, ja ah, men vi gifter oss och så vidare. Liksom det, alltså på den nivån, nej. Men alltså vän via internet, liksom som yngre, ja visst. Men inte sådär liksom, ja men alltså vi måste ju alltsammans och lalala, alltså jag menar, jag gör inte det med någon. Okej, kan vara lite överdriven med Vick, men jag menar vi är ju typ lika gamla. Ja. Hon är ju liksom min syster, liksom så. Vad ska jag göra? I need her in my life. Vi ser.
I 2 veckor, vad skulle jag... Okej, en uppdatering i 2 veckor. Alltså typ som en, alltså typ som en midsommargrej. Alltså jag skulle ju... Jag skulle vilja ha någonting där man kan få grejer, alltså typ, man, alltså leta grejer eller du vet, hitta på, alltså någonting som typ, alltså månriket. Nej men alltså något sådant. Eller typ när de hade sälarna. Jag missade det precis, det var sjukt störigt. Missade, jag har ingen säl. Ja. Man kan inte få allt. Nämligen så, alltså jag tycker de har gjort bra uppdateringar, men herregud, de måste ju uppdatera den här jäkla julbyn alltså. Ursäkta Starstruck, men jag får vara lite vanlig. Jag tycker jättemycket om spelet så. Men vissa saker är så här. Och sen gärna lite fler hår. Vad gör du? Och att alla hästar kan ha liksom, alltså du vet mana, typ sån här man. Att vilken häst som helst kan ha en flätad man. Jag menar, hallå, det är väl inte bara den här hästen som kan få flätad man, eller? Taskigt. Alltså, jag får scrolla ner. Okej, vad jag skulle göra om den här epidemin inte hade kommit. Ja, då hade ju min kille varit här. Förmodligen, eller jag hade väl åkt dit och sen hade, jo, jag hade åkt dit. Och så, sen hade vi åkt hit. Han är amerikan, så skulle han väl flyttat hit under sommaren, tror jag. Men så blev det icke. Ja, så det är lite segt liksom. Ganska stor planering. Men. Alltså, ursäkta om ni hör i bakgrunden. Typ, min mamma skriker eller något. Bara för att hon är utanför. Men jag har fönstret uppe bara för det är varmt. Som sagt, så bor jag grann med min syster och hon har en liten pojk. Okej. Okay. Har ni någonsin haft bråk i Sneaky Dragons? Alltså inte sen jag med. Och jag menar vi är ju vuxna människor. Jag menar det är ju inte, alltså om det blir bråk, alltså jag menar, ja, det kanske blir en liten argumentation eller liksom en diskussion kan jag tänka mig. Men då får man ju liksom bara, ja, respektera att man tycker olika. Så är det ju liksom, eller jag menar, man kan ju inte stå och bråka om någonting i 5 år. Det tror jag inte. Om det är någonting som hela klubben har märkt att en håller på och bråkar hela tiden, jag menar, då får ju personer fråga inte vara kvar. Så är det ju. Varför ville du vara med i Sneaky Dragons? Ja, när jag hade kollat upp deras hemsida. Ja, kollade på hatten. Och jag kollade deras hemsida och tyckte att det såg fint ut. Liksom, de verkar ju som var riktigt bra klubb som hade liksom koll. De hade liksom, deras event verkade så liksom verkligen genomtänkta, varför hoppar jag där?
genomtänkta. De hade alla de här, alltså, grejerna som man hittat på, liksom. Så kreativa. Och det var det som jag fastnade så extremt för. Och att sen när man kollade, klart jag kollade på videos och så vidare, och att de verkade ha så himla roligt. Och jag bara, japp, jag är såld. Typ så. Ni bara, say no more, typ. Jag ansöker. Så gjorde jag det. Wow. Det var därför. Jag ansökte. Men gud, det måste de dra omkring alla möbler. Nu får de ju ge sig. Alltså hur mycket pengar jag har lagt ner så. Åh, herregud, jag menar, jag har två accounts, både 20 och, jag menar, det andra kontot har så mycket mer hästar än det här. Och mycket mer kläder än det här. Så jag känner lite. Ja. Nu ska vi se. Drömuppdatering, alltså det område. Det var någon som, alltså, att ha ett eget ställe att bo, det skulle ju vara så mysigt. Liksom typ ha sitt eget lilla, liksom, att de faktiskt kan, liksom till exempel, ja, att de faktiskt kan ha de här interaction, alltså med olika grejer, typ, ja, men jag ska gå och lägga sig, typ, eller alltså, ja. Att de har sin lilla stuga eller lägenhet eller vad det nu blir. Beroende på vart man vill bo. Hund eller häst? Alltså, thai kan jag inte säga. Katt eller hund? Alltså, jag har alltid varit en hundmänniska. Men alltså, katterna börjar ju öppna mina ögon också. De är ju för goa. Gurka eller morot? Alltså, snacks, morot. Salladgurka. Hur är det att vara med i Sneaky Dragons? Alltså, jag tycker det är skitkul. Eventen är extremt roliga. Som, alltså, det var precis som jag hade tänkt mig. Alltså, de är så genomtänkta och verkligen kreativa och, ja, jag vet inte vad. Ja, men verkligen jätteroligt. Och sen så är det ju liksom, vi pratar ju och diskuterar oss vidare även utanför spelet. Inte bara när vi spelar och så vidare, så när vi har liksom sommarlov och så vidare, så är det inte så att vi liksom startar på kontakten och bara, aha, okej, men vad gjorde du i sommar? Vi har ju ändå liksom en kontakt. Vad var det bästa med SSO? Alltså, jag skulle ju säga klubben, alltså, det är den som håller. Alltså, jag säger det, även fast det bara är de här få dagarna. Jag stryker på den här banan, så ursäkta. Men jag var ju jätteoaktiv på det här kontot tills jag fick ett meddelande från Nemo, liksom. Vad gillar du för färger? Jag gillar. Okej. Ja, vart är den där kontrollen då? Men hallå? Ja, där. Jag är så sämst på orientering. Färger. Jag gillar svart. Nu är jag inte cringe för att det är Sneaky Dragons. Men jag gillar svart. Och jag gillar gult. Och jag gillar blått. Och
Alltså rött är ju öl. Fast jag har gått över till grönt mer. Så en del färger. Men alltså jag älskar solrosor och hallongula. Så ja. Vad är din dröm på TikTok? Alltså jag har ingen dröm på TikTok direkt. Alltså det är mest bara liksom alltså ett sätt att nå ut till er, liksom prata, alltså ha en relation med er. Ska vi se. Vilken roll har du i Snake Dragons? Medlem, som de flesta. vilken uppdatering tycker du var onödigast? Alltså det måste ju vara när de uppdaterade kafégrejerna och så vidare. Bara för att... Så jag... Där tycker jag att de måste sätta in någon jäkla animation. Där satt den. Jag menar... Det är ju inte så att man i riktiga livet står och stirrar på en kopp kaffe och sen är det slut liksom. Nu börjar jag bli hes. Det är liksom... Brukar man inte typ ta upp koppen med den? Eller så? Nej, nej. Man stirrar på dem. Tills den är borta. Typ värsta Harry Potter liksom. Men... Så den tycker jag var lite onödig. Om de inte ska lägga till animationer liksom. Det får de göra i sådana fall. Oh shit. Se. Ja, nu är det så här favoritmat och låt och dricka. Dricka är flädersaft eller så har jag min lilla farliga monster energidricka då. Kanske inte jag ska dricka så mycket som jag gör. Mat. Jag älskar ju typ pasta, pastasallad, alltså typ pastasalladaktigt eller typ ris och kyckling. Typ. Ja, men alltså pasta är ju typ livet. Nudlar, makaroner, allt. Ja, jag kan inte leva på det. Och musik, eller alltså låt. Jag lyssnar ju på allt möjligt. Men alltså typ lite äldre låtar som typ sen nostalgi, typ så här. De kan ju bara få mig så bara ja, typ så här. Men sen har jag hört av nya låtar som bara yippie också. Den här är skitbra. Men ja. Jag kan inte säga något specifikt. Det är jättesvårt alltså. Oh, nej, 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 nej. Du ska inte ner där. Shit. Ja. Oj, oj, oj. Jag ser. Vilken klubb skulle du gått med i om du inte var med i Sneaker? Alltså var, alltså kommer inte jag med i Snickers så skulle jag ärligt talat inte brytt mig. Alltså jag skulle inte gå med någon. För jag menar jag ansökte för ett bra tag sedan. Eller inte bra tag sedan, jag ansökte för ett tag sedan. Jag ansökte till Sneaky och jag menar jag vet att det är många som gör det. Så känner jag att... Ja men gud förlåt mig. Alltså sitter och gäspar i öronen. Ja. Så tycker jag att det var lite ja onödigt eller att gå med i någon annan klubb eller vad man ska säga. Ja men ni får ha det så underbart allihopa och ett underbart sommarlov och
mormor Kändisgård skrev också grattis till 1K. Ja, tack så mycket. Jag har massor med frågor kvar. Så jag kommer att göra en ny. Eller en till. Och en annan dag. Så ja, får vi fortsätta då helt enkelt. Tack så jättemycket för både 1000 följare på TikTok och att ni gav mig alla dessa frågor. Det var jätteroligt att svara på dem med er. Och tack för att du tittade. Hej då!